Vet man vad man håller på med, vad man investerar pengar i och varför, så går det i allmänhet bra. Spekulerar man i något bara för att alla andra gör det, så är risken stor att man bara är med och blåser upp marknaden tills den spricker. Den här gången handlar det om bubblor. Vi har sett det tidigare, vi kommer att få se det i framtiden och vem vet, vi kanske är inne i en bubbla just nu. Vi besöker USA, Finland, Irland, Island och vi börjar i Nederländerna. The European Fine Arts Fair är världens ledande evenemang inom konst- och antikhandel. I 20 års tid har konsthandlare samlats i Maastricht för att visa upp sina dyrgripar för investerare och andra intressenter. Nu är det drygt 200 utställare. Tidigare var det mer eller mindre öppet för vem som helst att besöka mässan, men nu har man valt att höja biljettpriserna till en så hög nivå att man inte får in kreti och pleti, utan bara det som också har pengar att spendera på konst av högsta klass. Och bland det segmentet kan man väl säga att alla är här. Hon är här. Och han är här. Excentrisk är bara förnamnet. Vem är de då? Svårt att säga, men det här är i alla fall en av utställarna. Werner Omell, konsthandlare från Sverige. Man samlar ju på sig väldigt bra saker för den här mässan. Och vissa mässor har vi sålt dåligt, kanske bara sålt en eller annan tavla. Men det är ju väldigt dyr konst. Förra året hade vi en jättebra mässa. Vi sålde säkert 8-10 målningar, vilket är extremt bra. Kvällen innan den officiella öppningen är det mingelvernissage med champagne, snittar, biskvier och kanapéer. Och jakten efter kunder har inletts. För det finns det som investerar och investerar stort, trots att ekonomin är vad den är i världen. För i gamla mästare kan man alltid sätta pengar, utan risk för att det bara är luft. För det är ju något man vill undvika, men trots det är vi där igen och igen. Då priset man betalar för något överstiger det reella värdet på varan eller tillgången kan man ana sig till en bubbla. Oavsett om det är värdepapper, bostäder eller ädla metaller. När sker detta då? Priser dikteras ju allt som oftast av efterfrågan. Det att något är efterfrågat och priset skjuter i höjden är ingen bubbla i sig. Innan det spricker så tycker man officiellt sett att det inte är en bubbla. Utan bubbla är det först när det väl spricker. IT-bubblan pratade de flesta inte om förrän efteråt. Och dessutom säger man att det är en bubbla och är någon väldigt officiell person så kan det då orsaka panik. Och alla äger sin bostad och ingen vill bli sittande med som makthavare med skiten. Ekonomiska bubblor och därpå följande krascher är inget nytt fenomen. 1635 drabbades Nederländerna av den så kallade tulpankraschen. I början av 1600-talet var tulpanerna högsta modet då det gällde blomster. Eftersom utbud och efterfrågan styr prisutvecklingen så blev tulpanerna dyrare och dyrare i takt med att alla ville ha. Handelsmän köpte upp lager med tulpanlökar för att kunna sälja nästa säsong med en rejäl vinst. Fler människor fick upp ögonen för det här och spekulationen var igång. Alla ville tjäna pengar på de allt dyrare tulpanlökarna. Priserna steg ytterligare. Arbetarna pantsatte sina verktyg för att kunna köpa fler lökar. Under en vinter kunde priset på enskilda tulpanlökar stiga med 100%. Vissa lökar, Semper August till exempel, blev lika dyra som en bostad i de snofsigare kvarteren i Amsterdam, trädgård inräknat. Initialt handlade man med lökar under sommaren, men snart köpte och sålde man även medan det var under jorden, utan att veta kvaliteten på lökarna. Man handlade med skuldförbindelse. Terminshandeln körde igång där man spekulerade i vad löken skulle vara värd i framtiden. Man skrev papper på när löken skulle tas upp och hurdan blomman skulle vara. I februari 1637 skulle ett stort parti tulpanlökar säljas på auktion då en stor tulpanodlare avlidit. Försäljningen av dessa lökar gav en inkomst på 90 000 gulden, motsvarande 360 årslöner för en hantverkare. Endast några dagar senare vid en annan auktion var intresset nu inte lika stort. Startbuden fick sänkas och chocken spred sig. De som hoppats på en stor vinst fick gå besvikna därifrån. Priserna hade stigit så högt att endast ett fåtal kunde köpa och efterfrågan dalade. Priserna likaså. Marknaden för tulpanlökar var plötsligt borta. Systemet med skuldförbindelser fallerade då fler och fler inte kunde betala det som de förbundit sig till. I England på 1700-talet ägnade aristokratin sig åt att investera i aktier.
1711 bildades The South Sea Company som skulle ta över en del av Englands statsskuld och få monopol på handeln på Södra havet. Det var högkonjunktur och investeringsbehovet var stort. Aktien steg med ett par 100%. The South Sea Company sålde ut mer aktier med bland annat kungen som investerare. Aktierna steg ytterligare. I det skedet insåg företagsledarna att företaget var hutlöst övervärderat och sålde bort sina värdepapper med en krasch som följd. I samband med detta grundades ett flertal företag, bland annat företaget A Company for Carrying On an Undertaking of Great Advantage, but nobody to know what it is. Snacka om bubbla. Ingen tänkte efter och emissionen lyckades. Företagsgrundaren flydde med pengarna. Man kunde ju tro att om detta hände på 1700-talet så skulle folk ha lärt sig något, men icke. Se bara på IT-kraschen vi hade vid millennieskiftet. Under senare delen av 90-talet grundades fler och fler företag som hade någonting att göra med IT, internet eller mobiltelefoner. Man ansåg att det fanns en enorm tillväxtpotential. Den nya ekonomin föddes i och med augusti 1995 då företaget Netscape introducerades på börsen. Internetanvändandet ökade explosionsartat och alla talade om hur handeln på nätet skulle revolutioneras. Möjligheterna var oändliga och var man inte med och investerade så fick man se hur grannarna blev rika. Likheterna med tulpankraschen är slående. I maj 2000 nyktrade investerarna till. Ett företag som sålde kläder hade gjort en för tekniskt avancerad sida så kunderna uteblev. Bolaget gick i konkurs. Som en följd ville fler och fler kontrollera om de nya IT-bolagen verkligen hade substans och om de gamla ekonomiska teorierna kunde tillämpas. Luften gick ur. IT-aktierna var inte ett säkert kort och bubblan sprack. Nu denna gång är vi ju alla mycket klokare och investerar i saker som verkligen har ett värde och inte bara enorma uppskruvade förväntningar. Konst ska då vara ett säkrare kort, en bättre investering. Bara konst, inget konstigt. TFAF-mässan öppnar sina portar och kommer igång på allvar. Ja, den här dagen är ganska spännande egentligen för gårdagen var ju mycket att folk gick och tittade verkligen på konsten. Och idag kan vara en beslutardagen som jag brukar säga. Det finns vissa chanser att folk tar beslut innan de åker hem imorgon. Oftast är man här en 3-4 dagar och går igenom mässan. Så vi har väl några potentiella chanser här på gång. Så de står man och letar efter i mängden här. Jag ska se om den här mannen eller damen dyker upp igen. Här kan vad som helst dyka upp. I år har jag inte sett att det finns en väldigt tatuerad man här. Han har tatuerat varenda del på kroppen är tatuerad. Det finns inget vit skinn kvar alls. Och han är en av de största samlarna på kinesisk porslin och kinesiska saker. Jag har väl någon person som ska komma på eftermiddagen och titta på någonting igen med sin fru. Så vi får se där. Så jag har runt hörnen en liten erotisk anspelande tavla och de samlar på erotisk konst. Så de tyckte den var väldigt kul så de skulle komma tillbaka och titta på den igen och se om det blir någonting. Snart mera erotik, först champagne. Det brukar ju oftast vara i den ordningen. Sommaren 2010 upptäcker dykare ett skeppsvrak på 50 meters djup i den åländska skärgården. Från vraket lyfter man ett stort antal flaskor med vad som visar sig vara champagne. Gammal och dyr. Efter att man luskat ut att det rör sig om champagne från de stora champagnehusen beslutar man sig för att sälja flaskorna, några i taget, på auktion. Vad kan man då få för en dylik flaska? I det här fallet så är det sällsyntheten, historien bakom och åldern. Det är de sakerna. Så det är som en tavla som är från någon känd konstnär som har hittats plötsligt. Och, det är därigenom det stora intresset och förstås då det ekonomiska värdet kommer höjas. Det kommer ju inte smaka så att den är värd 1 miljon kronor eller något sånt där, men det kan mycket väl hamna någonstans där om det är penningstarka köpare som tävlar om. Å andra sidan, hade de inte varit goda, hade de inte varit bra, då hade de inte kostat mycket, utan då har det varit som att samla på en tomflaska. Och det har varit några tusenlappar men inte mycket mer. Alltså, man har inga stora förväntningar på ett vin som är 180 år gammalt och det är frågan om ett lätt vin med kanske 12-13% alkohol. Men lagringsförhållandena var perfekta för det här vinet och jag är mycket positivt överraskad över att det har kvar så mycket vitalitet. Alltså man dricker ju historia. Again, I think we are in a domain which is completely non-rational and completely emotional. Emotion has no price. 0,5 till 1 miljon svenska kronor skulle jag tro
att man hamnar per flaska. Vad skulle du betala för den där flaskan om man skulle få det på systemet och det skulle vara helt så här? Helt vanligt. Rent smakmässigt så är den kanske värd en 1000-lapp. I know that some people were talking about 50,000 euros per bottle. It's a lot of money. Yeah. It's a lot of money. Personally, I'm not convinced. But I'm pretty sure that the price will be high enough for me to be unable to afford one. Unfortunately. Sommaren 2011 är det då dags för auktionen där 2 av flaskorna ska säljas. Sista flaskan, en riktig dyrgrip. En Veuve Clicquot. Utropspris 10 000 euro. 30,000 on the internet. We have 30,000 on the internet now. 30,000 on the internet. We will take 32. The lot is not over. Looks like the internet is going to take it to 30,000. We're going to give a last call. 32,000 on the phone. The phone is off. 30,000 on the internet. 30,000, a new world record on the internet. 30,000. Thank you very much. In the end, it was America versus Asia, and Asia won. Vinnande budet gavs av en ryska som driver lyxrestauranger i Singapore. Mycket pengar på halvt avslagen sprit, men okej. Champagnens effekt på människan är känd. Men hur reagerar vi på andra bubblor? Eller låt oss kalla det marknader med enorm potential. I saw the trend of the dot-com burst. I was there. I worked in agencies. I actually, before that worked at market agencies when the first word of this thing called the internet was born. And everyone was like, what is that? So obviously everyone ran to it and created businesses without really thinking about whether or not this business is viable and this business is going to make money. So investors just kind of jumped in and thinking, this is the next big thing, this is the next big thing. Det gick ju som det gick. Men med sociala medier som växer starkt är vi väl där igen. Some people say that, yes, Facebook, Twitter, and the IPO of Groupon represent a bubble. Internet on tullut niin kiinteäksi osaksi infrastruktuuria ja sitä, mitä ihmiset toimii keskenään, että nämä arvostukset on täysin perusteltuja. Jotkut jopa sanoo, että aliarvostettujakin nämä yhtiöt vielä, että niiden arvo ei edes täysin ymmärretä vielä tällä hetkellä. Yeah, only 23-25% of the global population actually uses the internet. So think about that. 75% don't. And there's a lot of potential there when it comes to content, new services, new ideas. Manufacturing is just an ongoing process. I mean, a couple of years ago, we didn't have companies like Facebook. The social media is very much here to stay, and it's ready to grow and become a powerful voice in politics and economics and the financial markets. It's people with great ideas, and I think that is just fueled by they're seeing venture capital money coming in again, and that's a very positive sign. It's a very positive sign of where things are going. Esimerkiksi New Yorkissa nyt viimeisen vuoden aikana on tullut enemmän riskirahaa kuin Piilaakson länsirannikolla. Eli New Yorkin tämä IT-buumi on vasta voimistumassa, kun se näyttää nyt olevan hiukan sitten laskeutumassa tuolla länsirannikolla ja Silicon Valleyssa. The most important thing is to build a community. That's the very first thing. Once you have the community, the money's going to come, and the advertisers are then going to be coming. Alla är inte fullt så optimistiska. Eller så har det bara bättre minne än andra. What is the thing of value that they produce? So they produce social connections. But a company like a Groupon or even LinkedIn, they're connecting people, and maybe they can sell ad dollars or they can provide discounts to restaurants or shoe stores. But does that really merit multi-billion-dollar valuations or the amount of venture capital? I do think that's a bubble. I don't think it's a big enough bubble to take down the whole economy, but it's definitely a bubble that I think will burst at some point. If there is anything relative to a bubble, it's in the sense that you have a lot of companies that may be chasing similar visions and similar customers. But relative to what we had 10, 12 years ago, no, it's not even close. Not even close. That's the creative destructive system of the U.S. capitalist society. We take risk.
And if we fail, we try again. And we come up with a new mousetrap. And if that works, good. If it doesn't, we go back and get another one. Då en bubbla spricker kan man, om man är kreativ, samla ihop spillrorna och bygga något nytt. Efter Islands spektakulära krasch fanns det gott om unga välutbildade personer som sökte efter jobb utanför banksektorn. Några av dessa såg en lampa tändas ovanför huvudet. I'm reading my brainwaves at the moment, and I'm using them to control the lights in the ceiling. So when I relax, the lights go slower, and when I'm anxious, they go faster. And this applies to the audio as well. Förutom att det ser roligare ut att använda den här huvudbonaden då man ska tända en lampa, så kan den här tekniken användas på många områden. Deras ursprungliga idé var ett spel som lär spelaren koncentration, lugn och behärskning. Något som finansmarknaden skulle ha mått bra för några år sedan, inte bara på Island. Nya idéer som IT verkar ju tyvärr alltid skita sig. Men konstmarknaden borde ju då vara vettigare att investera i, då man sätter pengar i gamla, för länge sedan förverkligade påhitt. I think people have been very burned in other markets. Property has done badly in many countries. Equities have gone up and down and have been very volatile. So I think people are now looking at art as a way, as a solid store of value, as a tangible thing which is attractive to people. They can see where their money is. And I mean, at the very least, I think people are looking at it as a very good way to hold wealth between generations, for example. So there's a lot of, for example, tax-efficient ways to bequeath art between generations. And so people, from people that don't even see it as an investment, they can see it from that perspective as a financially sensible way to hold money. But there's a lot of new instruments that have come out over the last, maybe 5 or 6 years for people that purely have an investive perspective. And you can see those ups and downs in the market. If you could be lucky enough to speculate like that, you could have earned a lot of money. But my advice would always be that it's a more of a long-term view, is the most sensible view in the art market, because it's not really a place for short-term speculation. The liquidity in the market is too low to make it sensible. Ur ett sikkerhetsperspektiv med trygghet så vill jag ju säga att det är viktigt att kanske köpa äldre etablerade kunstnere. Och som man också ser nu att Old Master, alltså 16-17-talskunst, har ju blivit väldigt efterspurt i senare åren. Nettopp på grund av att man är väldigt bevisst på detta med att det är ett marknad etablerat, vi har en etablerad status, en standard på något sätt, som vi märker att samtidskunsten inte har naturligt nog. Nutidskonsten är fortfarande ganska spekulativ. Och det kanske beror på också att det är nutidskonst, att den konsten är nyproducerad. Och den kan inte vara dyr på en gång så att säga. Så, de som samlar nutidskonst och köper ju unga konstnärer som kanske kan i framtiden bli någonting. Här utomlands så är det ju, har det blivit en del av förmögenheten. Kanske ända upp till 20-30% av förmögenheten placeras i konst. Vilket är ganska mycket pengar då mot vad det var förr i tiden. And I think from talking to dealers and collectors, especially in the contemporary market, what they're hoping for now or looking for now is a period of more stable growth, because I mean it did reach such a high and came down so low. I think that the most positive thing for people, planning and scheduling things is to have a bit more stable growth. So this is what people are hoping for now, I think, in the future. And I think another problem for a lot of people is that if they personally buy art, I know this myself, they find it hard to sell it again. You kind of build a bond or a relationship with it that maybe you don't have with your equity portfolio. Just ja, erotik var ju utlovat. Ja, det har ju de öppna vad heter det? Fikorna som associerar då till erotiska associationer. Ja, vi vet. Även vin och vindruvor. Och sen har jag ett kopulerande par fåglar här uppe också för säkerhets skull. Och sen hennes fingersättning här också associerar. Så det är många små detaljer här. Jag har säkert missat någonting också. Kan man säga att det var en dåtids Helmut Newton? Ja, det kan man ju nästan göra. Så det här är ju väldigt uppenbart. Men vad bedömer du chansen att den går under den här mässan? Jag tror det är ganska... Man vet aldrig, men det är säkert minst 50-50 skulle jag tro. Till det här paret då, så kan du säkert sälja till någon annan. För det kan komma någon runt hörnet och köpa, så om man är intresserad så...
då får man slå till då. Vad tror du? Får du den sålt här? Ja, vi har intresse från amerikanska museer. Och den största samlaren av Strindberg, det är en amerikanare. Så han har ett större antal faktiskt. Just det. Här finns det alltså en hel del alltså... Ja, det är mycket lappar alltid från några olika utställningar som har varit med på de olika utställningarna här i världen. Men det vill man också ha för man vet att då har den varit... Ja, det är som provenans som du säger. Ju mer tavlor har en provenans ju bättre blir de på något vis. Ja. Om jag vill köpa den, vad måste jag punga ut för en sån? Ja, här begär vi drygt 1,7 miljoner euros. Holy crap om ni ursäktar min franska. Allt detta för en författares försök på en ny hobby. Vi har haft tulpanbubblor, bostadsbubblor, IT-bubblor. Men vilka bubblor har vi framför oss? Lyckas vi klura ut det kanske vi kan sticka hål på dem innan det blir för stora. Vi kollar med de experter vi träffat under serien. I think people are avoiding, bubbles as much as possible. Sorry, I just avoided that last question completely, but I don't know where the next bubble is. Den bubbla man pratar om i Sverige är fastighetskris, att det skulle bli en ny fastighetskris. Men jag tror att just för att vi är så medvetna om att det kan bli en fastighetskris så håller man håller så noga koll på det att bubblan kommer inte att uppstå där, utan den kommer uppstå där du inte tittar och där du inte bevakar den marknaden. I hear stories from former colleagues, from bankers, from investors about risks building up that are hidden, that are based on currency bets, that people are speculating a lot on different currencies. Jos Yhdysvalloissa lisätään rahan pumppaamista, niin kyllä se siinä vaiheessa voi niin kuin, esimerkiksi arvometalleissa näkyä, jolloin sitten jossain vaiheessa kuplahan nähdään aina jälkikäteen, että se on hankala sanoa siinä mielessä etukäteen. Että. Some people think that commodities are the next bubble, possibly oil, maybe precious metals like gold and silver. But at this point, it looks like we're just hoping that there isn't another financial crisis. Jag tror att det som händer nu och har hänt innebär att vi kommer inte att få någon stor bubbla igen på i varje fall några år. Alltså tittar vi 5, 6, 7 år framåt. Vi tar en allvarligare och mer långsiktig bubbla. Så det är mycket möjligt att det gäller mat och jord. I don't see the Dutch tulip problems. I don't see those. I think it's financial systems and markets and the competition between them and their capacity to produce all manner of exotic products whose pricing may be out of line with their real value. Ska man ta en stor bubbla så är det antagligen Kina. Inte för att det kommer bli någon jätteohälsosamt kanske, men allting som går upp väldigt kraftigt det kommer komma en motreaktion och då kommer det antagligen en krasch. You can't open the financial system overnight. You can't simply learn from the advanced economies and say we just want to copy your financial system and we want to make everything free, and that would be a very dangerous journey, toward the bubble creation. Kiinassa tietysti kuplii, mutta se koko rakentaminen siellä ei ole kupla, koska se lähtee aidosta tarpeesta. If you haven't seen a crisis in an area for a while, we're probably due for one. So we had the dot-com bubble going through March 2000, and we have a lot of technology companies now. Maybe it's the time for people to be skeptical of whether those technology companies are for real. I don't know. I certainly can tell you one thing with certainty: there will be another crisis, there will be another crash. There always has been since the South Sea bubble, since the Dutch East India Company. There always will be these crises. They're the nature of how markets work, and I think we should be aware of that and beware of that. Högskoleutbildning har också nämnts som en bubbla. Eventuellt grön energi. Bägge bra områden att satsa på, visst, bara man inte blåser upp dessa för mycket. Vi tar oss tillfälligt till den gröna ön. Den nu haltande och ganska skabbiga keltiska tigern.
Innan finanskrisen var ett faktum uppstod överproduktion och inkompetent spekulation inom den ekvestriska sektorn. You know, when things were good, everybody got a little excited and there was overbreeding, overproduction. Alla ville ha en häst och alla skaffade häst. Men då finanskrisen kom hade man inte längre råd med hästarna och många valde att släppa den fria. För irländarna har svårt att se varför man skulle servera brunte eller pricken på middagsbordet. No, the Irish would not be a nation that would historically have eaten horse meat. Horse meat that's produced in Ireland is usually for export. De riktiga hästälskarna hittar man bland annat i Belgien. En dryg 50% av belgarna köper hem hästkött eller äter det på krogen. Pardenfläs på flamiska eller viande chevaline på franska serveras bland annat på specialiserade restauranger som den här. Frankrike och Italien är andra länder som importerar en hel del hästkött och tillgången på just irländskt kött har ju ökat. Se det som ett exempel på då Bubblor kan föra något gott med sig för det som gillar häst. Dags att summera TFAF-mässan för Werners del. Men först en potentiell kund, kanske ett stort klipp. Yeah. 1,350,000. Very beautiful one. Thank you very much. Thank you. Man vet aldrig. Har du blivit rikare idag? Nej, jag tror inte det. Inte så mycket rikare idag. Inte. Det blev mindre action som jag trodde. Men vi får hoppa här att det blir lite mer på söndagen här. Men som jag sa tidigare, här i Maastricht kan allting hända. Det kan även hända sista dagen som det gjorde förra året för oss också. Det var någon som kom in de sista timmarna där. Plus att man bygger upp nya kunder också som man inte har sett förut. Som kommer in i galleriet. Så det, på det sättet är det väldigt viktigt. Så även om man inte skulle sälja någonting så kan man vara ganska nöjd att ha varit här. Så jag är ju rik på konsten, jag har den kvar än så länge. Så den ger fortfarande glädje. Mer konst för oss blir det inte inom ramarna för det här programmet. Men bubblorna de kommer igen och med allt tätare intervall. Jakten på evig tillväxt, överskuldsättning, fartblindhet och brist på eftertanke kommer vi alltid att dras med. Vi har sett det förr, vi har sett det nu och vi kommer att se det i framtiden. Då festen är slut kommer baksmällan. Men så går det ett tag. Och så är vi där igen. Och det är ju en tröst.